Hej! Eh, då skulle jag vilja prata lite om tvättmedel. Eh, för det första, använd parfymfritt för då slipper du en onödig kemikalie till. Parfym är ju hormonstörande. Eh, det visar sig faktiskt också att man inte behöver följa doseringen på tvättmedelsburken utan att en matsked tvättmedel räcker för att få en hel 7 kilos maskin med fett ren. Om du inte har några väldigt stora fläckar, då måste du behandla dem först. Men som sagt var, en matsked. Även i hårt vatten. Vi ses!